Nu ska vi prata om ett ämne som väcker otroligt starka känslor. Inte minst hos mig när jag läste den bok som ligger till grund för det här samtalet. Det ska handla om otrohet. Nu ska vi se, jag ska visa upp. Den boken som jag läste heter Att gå sönder och bli hel igen. Det är Laila Dahl som har skrivit den. Och den handlar om att bli sviken av sin man efter 25 års äktenskap. Varmt välkommen hit. Tack. Du, jag hade hjärtklappning när jag läste boken. Var det så? I alla fall halva boken. Ja, ja, ja. För halva boken är ju era historier, ja, om den här otroheten. Och halva boken är mer, vad ska man säga, råd till, ja, hur man ska hantera. Utifrån din yrkesroll, ja, utifrån din yrkesroll. Mm. Berätta, hur såg ditt liv ut innan du fick veta att din man hade varit otrogen? Mm. Vi hade ju varit gifta då i 25 år. Mm. Ungdomskärlek. Och i det stora hela så hade vi ett bra äktenskap. Vi hade 3 barn och hus och hund och hela köret. Mm. Och en stor kärlek i botten. Men det fanns en spricka, och det var att vi hade väldigt lite tid för varann. Och det bottnade ju i mycket att han var egenföretagare med flera företag. Hade jobbat, stressat, högt tempo i många år. Så jag hade gått lite och väntat på en katastrof, men absolut inte otrohet. Utan för mig så var det mer, kommer han att gå in i väggen? Kommer han att få en hjärtinfarkt? Eller kanske till och med köra av vägen, för allt gick fort. Mm. Men så var det ju inte. Utan en septemberkväll då, 2010, så berättade han att han hade varit otrogen och att det hade resulterat i ett barn. Och då rycks ju mattan undan, naturligtvis. Om du tänker på den stunden, jag vet eftersom jag har läst boken, att ni satt i bilen och du var glad. Ja. Jätteglad, du var klar med ett projekt. Ja. Och du hade du verkligen inte anat någonting? Nej, som sagt, jag hade inte anat någonting sånt. Utan däremot så kände jag att det här kan aldrig hålla i längden. Hans tempo kan aldrig hålla i längden. Och jag tror också att en av anledningarna till att jag inte märkte var att det var mycket jag måste iväg och jag har inte tid och sådär. Mm. Så det var inte de här klassiska tecknen som man hör om, att han börjar lukta gott eller ändra klädstil och sånt där som man hör om. Men efter 25 års äktenskap, 3 barn, så får du reda på att inte bara att han har liksom gjort ett snedsteg, utan att han faktiskt har ett barn med en annan kvinna. Mm. Vad kände du när du hörde det här? Ja, men först så tänker man ju att det här kan ju inte vara sant, och hela historien går liksom i baklänges repris på något sätt. Man börjar tänka det där, men har jag verkligen inte märkt något? Men förtvivlan och chock. Man vill krypa ur sitt skinn och försvinna. Jag vill inte leva mitt liv, ungefär, är ju känslan man får. Men jag, samtidigt hade jag ju med mig det här att nu är jag i chock. Det förstod ju jag. Jag är i chock. För att du själv är samtalsterapeut. Ja, du kunde liksom ta till dina egna metoder, så att säga, för att förstå. Ja, i stunden. Och jag förstod liksom att nu gäller det också att vara lite överlevare här. Vad gör jag just nu? Mm. Vilket resulterade ju i att jag inte skickade iväg honom. Utan han bad om en chans, och jag sa att jag vet inte, men stanna kvar. Så pratar vi om det här liksom. Du får ta ledigt från jobbet, vi får prata minst en timme per dag de närmaste veckorna och liksom komma fram till vad det är som har hänt, för det första. Och i det arbetet sen, tillsammans med också parterapi och egenterapi och så hittade ju vi till så småningom en väg. Och jag... det blir också det här att när man är på väg att förlora varandra efter så lång tid. Och eftersom jag också någonstans visste från hans, när han började berätta då, att det här var inte, men för honom var det en flykt ur ett inre kaos på något sätt. Han var ju fartblind och han var inne i en snurr som han inte kunde hantera. Nej, men jag vet. Ja. Men kunde inte du känna så här, men det är skitsamma. Det får du faktiskt hantera ändå. Alltså lite absolut. Så här, vad är värst? Är det otroheten? Är det sveket? Är det lögnerna? Det här pågick ju under en längre tid också. Ja, men det var ju lögnerna, tyckte jag. Jag tyckte det värsta var lögnerna. Inte barnet, utan att det hade pågått. Och självklart, jag vacklade ju mellan att
lyssna på hans berättelse och ta till mig och försöka förstå liksom bakom, begripa, inte förstå i bemärkelsen tycka att det var okej, okay, utan bara förstå hur kunde du komma dit du kom och ta de besluten du tog. Mm. Och jag vacklade liksom från det och mellan det och att känna att nej, det här går inte. Det blir för svårt liksom. Det gör för ont, tänkte jag när jag läste boken. Ja. Men jag tror det är det som också som jag kände efter ett tag att jag var glad att jag hade gjort. För att när man har liksom tagit sig igenom den där smärtan så inser man att ja, men jag överlevde ju det här. Mm. Och då, och det tycker jag var det viktigaste i att jag tillät mig att inte ta ett beslut förrän jag kände att nu börjar jag kunna tänka inte utifrån min rädsla. Mm. Att vara ensam eller utifrån en hämnd att okej, okay, aldrig mer stick och häng dig ungefär. Mm. Utan utifrån, vad vill jag nu då? Vill jag verkligen leva med honom? Mm. Och där kändes det så. Där vi var liksom på samma bana. Mm. Mm. Och ni kämpade ju hårt och länge. Hur länge höll ni på och pratade och gick i terapi och... Innan ni bestämde er för att nu är det vi i alla fall, fortsatt. Ja, vi fick ju ett råd av våra parterapeuter. Vi gick hos en man och en kvinna som jobbar tillsammans. Och de sa så här, sätt en tidsram som ni själv bestämmer. Mm. Och inom den ramen så tar ni inga beslut. Därför då kan ni tillåta er att vara arga och ledsna och skrika och allt det där som ni kommer att behöva göra. Men utan att vara rädda att den andra sticker. Mm. För så kan det ju vara att man vill säga en sak men sen så man blir ofri på något sätt för man är så rädd. Mm. Och det tog vi till oss. Vi satte 8 månader. Det var fram till sommaren. Och efter en 5-6 månader så började jag känna att jag vill det här. Jag vill försöka. Jag tyckte att det vi hade som var bra var så bra i jämförelse med det som hade hänt. Mm. Att kan vi ta oss igenom det här så blir vi starkare av det. Mm. Så var det då. Och så tog ni er igenom det. Mm. Mm. Men sen hände det igen. Mm. Precis. Och då, det var en vanlig kväll i köket när jag bara kände att det var något som inte stämde i det han sa. Och när jag började fråga upp honom så småningom så sa han som det var att han hade brutit det här trohetslöftet igen. Och då tog jag beslutet direkt. Då kände jag att, för jag hade tänkt det så många gånger innan, att jag ger den här chansen, men är det då så att det händer igen, då får inte jag känna efter. Då måste jag bara ta beslutet för min egen skull. Så man inte blir nästan i ett beroende, liksom... Men efter allt som ni hade, jag tänker på efter allt arbete ni hade gjort för att få ihop det igen, för att bygga upp tilliten igen. Mm. Ångrade du då det, att du hade försökt så mycket, när han liksom, så att säga, var otrogen igen? Precis i, vad ska jag säga, dagarna efteråt så kunde jag känna, naturligtvis tänka den frågan. Men sen så har jag känt att jag är väldigt tacksam att jag gjorde det. För att tack vare det så vet jag att jag har försökt. Mm. För jag träffar väldigt många i mitt jobb, par som är skilda. Mm. Och som går med den frågan, vad hade hänt om vi hade försökt? Mm. Man försöker på nytt i en ny relation och sen inser man att man har ungefär samma problematik i det nya förhållandet. Förmodligen för att man inte har jobbat med sig själv då. Men att jag kände att nu har jag försökt och då vet jag att jag har gjort det. Nu ska vi faktiskt, i rättvisans namn vill jag säga, att nu har vi ju pratat bara om ditt perspektiv. Ja. Och det känns ändå viktigt för mig att säga att din man, eller din exman ska jag säga, din för detta man, han skriver ju också i boken Absolut. Om sitt perspektiv, hur det kunde bli som det blev. Och det är jätteviktigt för mig också, för jag skulle aldrig ha tagit med det personliga perspektivet om inte jag hade fått med honom att berätta hans. För den här boken handlar inte om att hänga ut någon. Nej, precis. Det var precis dit jag ville komma. Utan det är verkligen skrivet i respekt för varandra. Men du kommer tillbaka klockan 10:25 och då kommer också Linn Hed Ackerfeldt som är psykolog och psykoterapeut. Tillsammans ska ni svara på tittarnas frågor om otrohet. Så ni kan mejla in på nyhetsmorgon@tv4.se. Tack så länge. Tack.